Piatek. Thank you.
ども。
Thank you.
Men Anders, du får dra lite nu. Ah! Vad fan tog kompisarna vägen? De bara stack. Ja. Ja, vi var lika vana. Ja, de drog som fan med det. Du åker ligga på 5 watt upp för den backen, det åker man inte. Ja. Det är så bra. Det går för dig. Ja, jag har gått och ringer med toppen. Kom, Jordan. Vad är du, Bolin? Nej, jag har... någon typ av andra klunga, tror jag. Jag och Anders sitter ju runt 20:e plats någonstans. 20:e? Är du... 20:e, ja. Va? Vad är du? Nej, jag har 35. Jaha. Nej, ja, det är jag och Anders före då. Ja, hur gick det till? Ja, det säger vi inte. Det är inget, Anders. Nej, jag kan vila upp nu. Ja, vi passar på att vila lite nu. Det kan behövas. Det blir drygt sen. En halvtimme att cykla upp. Ja. 25 får vi hoppas på om man klarar. Ja, precis så. Det är riktigt bra. Jag tror mitt PR är 28 eller något. Vi kör på 25 så är jag riktigt nöjd. Men ni kommer väl då, så vi får förbi allihop. Ja. Trots med den långa macken. Ja, fy fasen. Ja, ja. Jag skulle bara heja lite, ja, nu när jag var ute på led. Lycka till på resten. Då hörs vi sen. Hej!
Thank you.
Kom igen, nu går bara sista biten. Jobba. Ja, bra, kom igen nu. Hela vägen in mål. Alla placeringar är viktiga nu, killar. Jobba. Fan.
Bra Peter, femte plats. Ja, det var skönt. Gött. Starkt, det slog med Algren. Ja, han... Han var åtta. Han bara följde av. Och sen... jag som nästa sveta... Wikström äter mig. Härligt. Jag ligger långt bak, jag klappar igenom fullständigt. Jag är ledsen. Ja. Häng i, Wikström gjorde en otroligt bra uppförsbacke. Ja. Han åkte fasansfullt snabbt. Ja, knäckta jobbar på skitbra också här. Ja, jag ser ju inte han vart han är. Han tappade just, tappade han connection, eller han bara... Jag vet vart jag åkte på vägen. Han bara försvann. Han gjorde det ganska tidigt då. Ja. Jag tror det var efter första sprinten någonstans där. Ja, Peter, du slår med en minut nästan. Jag synd att det inte var fler placeringar. Jag orkade inte verkligen på slutet. Så hade det varit någon som hade, eller två hade fjärde och stack iväg. Så bara, det går inte. Nej, jag var tung, men då kom Wikström upp på... För då blev man så sporrad att hänga med han, så då släppte det efter, för han gick det jävligt bra sista delen. Ja, han kom i kapp med, tror jag, efter typ halva backen, så åkte vi idag. Ja. Och då åkte vi i kapp Väster som körde för andra dagar, så att då åkte vi förbi han och han blev väl typ 8 sekunder efter oss än oss. Jaha, för han låg ju också här framme i början på backen. Ja. Var det Melgren, Väster, Lundin var med, eller du var med ett tag. Tror jag, va? Ja, när blev för... Jag släppte innan backen. Okej. Okay. Så jag och Björvik blev liggande i en annan... Jag är i klunga två. Okej. Okay. Och sen så tror jag Stefan och Wikström låg i... Jag vet inte om knäckte man med då också. Låg i klunga tre då, egentligen några sekunder efter oss. Mm. Men så fort backen började så började ju Wikström... Ja, han tog in sekund för sekund. Det var helt otroligt. Ja, det är skönt. Fruktansvärt stark. Ja, nu är jag i mål också. Bra. Nu har jag jobbat. Mycket bra, Kalle. Ja, synd jag. Mitt skulle jag vara framför mig för målarna. Jag har nästan lyck. Jag vet inte. Ja, Wikström kom som en raket i backen, den var här. Jaha. Ja, min grupp är inte riktigt så hårt heller, så att man tappar hela tiden. Ja. Ja, jag har sett runt och gå också fall. Men, visst, backen var jävligt tuff, men jag tyckte det var värre förra veckan när man åkte i sand. Ja. För det tycker jag är helt brutalt, för då händer det ingenting. Nu kan man ju leta punkter man åker emot och trycka till. Då driver det i alla fall när det är asfalt. Så att... Precis. Med sanden, det är bara sluka. Hela tiden bara sur. Ja, och så känns det som fan 2 kilometer är ju ingenting. Ja, det gick faktiskt fort än jag trodde på, jag vet inte. Jag har inte kollat i det, men så fick jag fram att målet var en uppåtsluckning och jag gick ju ner för. Ja. Och det var jävligt skönt. Ja, jag kollade ju på filmen igår då, och då såg jag att sista 300 var ju släppt då, så att jag visste den här backen bara, okej, när det är så här mycket kvar och så fanns det på mig 100 meter, ja, 700 meter jävla mitt. Så det gick bra, det gick bättre än vad jag kanske trodde. Det var skönt. Någon poäng. Vad sa du? Jag kanske måste, man kanske dog ut någon poäng för något. Ja, alltid. Det är väl de 30 första på, sen så får ju alla som går emot också poäng.
Jo. Så var det ju förra gången. Jag gick ju in på plats 40 eller någonting så här. Men jag fick ju ändå 15 poäng så att... Det är ju så viktigt att man går i mål. Precis. Ja, det är grymt bra jobbat, gubbar. Ja, verkligen. Jag var riktigt urusel idag. Men jag kommer i mål i alla fall. Precis. Ja, det är bra jobbat, Stefan. Ja, fy. Och ringer om det är C-laget. Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. Adam? Nej, det andra det laget som ligger trea. Ja, på ambitioner om det inte då. De är långt bak idag. Vad jag kan tolka min kompanjer. Alltså, jättebra jobbat allihop. Riktigt bra. Ja, det är sjukt bra.